Mary Lou har samlat sig och det och sig. Syran, men ni inte sjunger med allihopa. Och stämningen nu ut idag är som bäst. Hurralleri, hurra, då måste vi sjunga och höja vårt glas. För paret som ordnat ett sådant kalas. Hurralleri, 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 hurra. Vår jämtika är ju en vitt på landet. Hurralleri, hurralleri, som inte blir rädder om tjuren med lön. Hurralleri, hurra, hon vet ju vad skåpet i huset ska stå. Det är ju så lika i sättet i två. Hurralleri, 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 hurra. På släktgården växer vår Kristian upp. Hurralleri, hurralleri, hans intresse för lantbruk var tidigt i topp. Hurralleri, hurra, på resa och segesta utbildning fick. Som bästa eleven han premier nog fick. Hurralleri, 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 hurra. I lumpen man gjorde en snabb karriär. Hurralleri, hurralleri, blev sen gick på kuppen för sin tantar här. Hurralleri, hurra, att han vill bestämma det är ju så nytt. Och tycker så sällan att något är nytt. Hurralleri, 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 hurra. Vår hjärtlycka är ju på trevlig och rar. Hurralleri, hurralleri, så säger ju alla som till sjukhusen far. Hurralleri, hurra, hon ser och är hjälpsam när hon tar emot. Och ser till att krämporna snart får sin bok. Hurralleri, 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 hurra. För växten hon tar sig om cykeln en tur. Hurralleri, hurralleri, så tränar det gör hon i min rådhuskur. Hurralleri, hurra, hon skidar och grinnar och paddlar så bra. Så ute det tycker hon barnen ska ha. Hurralleri, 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 hurra. Ibland när vi båda har gått lite tid. Hurralleri, hurralleri, då ordnar vi lite i skogen bredvid. Hurralleri, hurra. Det kommer då bilar ifrån många land. Sen stänker den lera och vatten någonstans. Hurralleri, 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 hurra. På tisdagar träffas vi verksamhetsgäng. Hurralleri, hurralleri, de lekar och leker och tar sig en släng. Hurralleri, hurra, i klubbrummet träffas de sedan för prat. Ibland kan det avsluta med lite mat. Hurralleri, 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 hurra. Vår Kristian man är ju av hjälpsam natur. Hurralleri, hurralleri, med traktor och pressen var dag har en tur. Hurralleri, hurra, han fartar i huvudet, finns inget som slår. Han anhittar rätten och ingen förstår. Hurralleri, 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 hurra. Sitt företag driver han alltid med glans. Hurralleri, hurralleri,
Don't in a street or a mat, go some and on. Till a very good job. Mary and the Mona, and sorry to toy. And more for the thing is to me, they go. Till a very, till a little. Till a very good job. For all the men, so get him on a bed. Hurra-lerri, hurra-lerra, när vi står varandra till mitt halsa. Hurra-lerri, hurra, och dansa på lågen så alldeles tätt. Och kärleken glömmer den lysen så fett. Hurra-lerri, hurra-lerra, hurra-lerri, hurra. Och kärleken tättade mer än nu. Hurra-lerri, hurra-lerra. Två härliga ungar som har dem i kul. Hurra-lerri, hurra. De barnen är klippat som ganska så få. Vad månde väl leva av dessa vi två. Hurra-lerri, hurra-lerra. Hurra-lerri, hurra. Nu din drängen Oskar har fått eget hus. Hurra-lerri, hurra-lerra. Och kappen han backar nu var liten mus. Hurra-lerri, hurra. Vår Oskar är duktig i skolan och strång. Och det kan behövas med en rubbe på gång. Hurra-lerri, hurra-lerra, hurra-lerri, hurra. Vår pigga Erika, hon läser så bra. Hurra-lerri, hurra-lerra, att hon såg i radion och jobbat en dag. Hurra-lerri, hurra. Hon pysslar och målar och bakar så gott. Hon säkert från mamma vid generna fått. Hurra-lerri, hurra-lerra. Hurra-lerri, hurra. En bräcka på vintern nu flyger och far. Hurra-lerri, hurra-lerra. Till varmare trakter nu bor du sig far. Hurra-lerri, hurra. När gräset är bärgat och åker i land. Och bryr sig en suga och ser våra land. Hurra-lerri, hurra-lerra. Hurra-lerri, hurra. På släktgården håller du i alla fästing. Hurra-lerri, hurra-lerra. Nu hoppas jag småningom att vi ska min. Hurra-lerri, hurra. Vår önskan i en liten skörande del. Ännu en generation in till nionde led. Hurra-lerri, hurra-lerra. Hurra-lerri, hurra. Vi önskar dessutom förmodligen med fru. Hurra-lerri, hurra-lerra. All lycka och välgång får komma med ut. Hurra-lerri, hurra. Nu höjer vi glasen och alla i kör. Så paret i omröjum hurrar vi för. Hurra-lerri, hurra-lerra. Hurra-lerri, hurra. Ett höjd härligt ena för åttioåringen. In i den. Hurra, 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 hurra.